Hej! Åh, vad fina ni är. Detsamma. Vad fin du var. Åh, tusen tack. Vem har du framför oss? Jag heter Jane Schick. Jag är 44 år och snart 45 år. Jane, vad tänker du leverera för oss idag? Jag tänkte att jag ska framföra en låt av Kelly Clarkson. A Moment Like This. Okej, då får vi se det. Ja. What if I told you it was all meant to be? Do you believe me? Do you agree? It's almost that feeling that we'd met before. So tell me that you don't think I'm crazy. When I tell you love has come here now. A moment like this, some people wait a lifetime. For a moment like this, some people search forever. For the one special kiss, oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like this. Oh, oh, like this. Jag är inte såld faktiskt. Jag är såld på din personlighet. Du är jättegullig och söt och så alltihopa. Men för mig får du ett nej. Okej. Okay. Oh. Det blir lite mycket musikal och inte så mycket... Eller show kan man väl säga. Lite kryssning. Show. Och rösten är lite för hes. Den kommer inte att hålla det här. Så för mig blir det ett nej. Det blir nej från mig också. Ja. Nej från mig också. Okay. Tack. Tusen tack. Tack. Hej då.